på sedan 1966 ju, på allvar, för då började jag sluta i skolan och då har jag hållit på. Det var min, det var väl aldrig några diskussioner vad det skulle bli, för det var pappa hade ju båt, så vi har många generationer tillbaka som har fiskat trålar och så. Så jag började då, och sen var jag väl 25 år när jag blev skippare. Och nu är jag 60, så jag har ju hållit på några år. Och ja, det har väl varit ömsom vatten och ömsom vin genom åren, för det har varit många dåliga år, men det har varit många goda år också. Så det är, och jag vet inte, jag tror att ska man hålla på så i hela livet med några fiskar, så ska man nog vara född till det. För när det blir dåligt, och de som har börjat liksom efter, de vill gärna sluta. Men det är de som har hållit på, börjat och hållit på hela livet. Men de har ju börjat i unga år, men de liksom det, numera går det inte med de här som vi kallar dem för lycksökarna. De kan inte komma in längre, för det är så mycket. Du ska ha licenser och du ska ha intyg för att du ska fiskriva, för att du ska fiska. Så det har ju sållat bort sig nu, det. Och det är, så det är, och det är tråkigt, det är att det är ungdomarna, vi har inga ungdomar snart ju. De vill ju inte med detta, men vi håller och försöker och göra vad vi kan för att det ska bli eftertraktat. Men det är inte så där jävla eftertraktat när det finns. Det är inte de här stora pengarna för tillfället i det heller. Alltså det är, och ja, tidiga morgnar, sena kvällar och aldrig. Ja, det är mycket. Om man backar till 80-talet så var det ju enormt torskfiske. Men det är väl alla överens om att det var också exceptionellt på andra hållet. Alltså. Det var ju, det hade ju varit ett sillstopp ute i Nordsjön. Så att under en stor del av 70-talet fiskade alla sill, även i Östersjön. Och det gjorde väl att torskbeståndet byggdes upp. Och sen var det gynnsamma förhållanden. Det var ju på gränsen då, alltså i det här, när vi började med gödning, eller när övergödningen så att säga hade fått positiv effekt från början innan den tippade över till att få negativ effekt. Så att de torskarna som föddes på 80-talet, de föddes ju rätt ut i en, ja, det var ju som en guldgruva för dem, alltså det fanns ju mat och ingen som jagade dem då. Så att det blev ju att beståndet exploderade på 80-talet till nivåer som ingen alltså kan dokumentera bakåt någonsin tidigare. Men sen blev det ju, det blev ju för intensivt fiske på de årskullarna på 80-talet. Alltså det, vi hade Baltikum, Polen, Ryssland som aldrig någonsin tidigare hade fiskat torsk. De fiskade bara sill. Riggade i stort sett om alla sina båtar till torskbåtar bara över en natt kan man nästan säga. Så att det beståndet vi hade på 80-talet, det kördes ju ner i botten. Så en stor del av 90-talet var ju katastrofalt dåligt. Vi hade ett par toppar, alltså någon topp 93 och någon topp 96. Men då låg man ju hela tiden och klippte liksom det som hann och kläckas och började växa till sig, det högg man direkt då. Så att det är ju där egentligen man skulle hållit igen innan beståndet krisade, alltså som det gjorde. Så slutet på 90-talet så var det riktigt, riktigt dåligt. Sen hade vi några gynnsamma stormar i början på 2000-talet, 2000-2001. Så från 2002-2003 så såg ju vi som var på sjön då att där hade hänt någonting. Alltså att det var ju en markant förbättring och vi såg mycket, mycket småfisk. Så att där var ju återväxt på gång då. Tyvärr så släpade ju forskarna lite grann efter då, så att de stod ju och sa att nu är det fara för utrotning och tar vi upp våra kvoter nu så kommer torsken aldrig tillbaka och
butikskedjorna hoppade ju på detta och bojkottade fisken. Men vi såg ju långsamt, alltså efter ett par år där som gick tiden, och vi fick ju rätt, alltså att beståndet ökade ju och växte till sig. Så att till slut så fick ju till och med forskarna säga att nu är han ju en tillväxt som inte de hade sett sedan 80-talet. Nu är det väl kanske till att ta i, va? För vi har ju inte ett så stort utbrett torskbestånd idag som vi hade då. För då var det torsk ännu uppe i Bottenhavet. Det har vi ju inte nu. Men man ser ju där alltså att vi som är där ute och fiskar, vi har ju nog rätt så bra koll på läget i alla fall. Så där står vi ju idag med att vi har haft en bra tillväxt nu under 5-6 år. Och till och med forskarna har sagt att det ser mycket bra ut för tillfället. Alltså fördelen med märkning som vi ser det är ju att vi kan ta tillbaka de marknadsandelarna inom Sverige som vi förlorade där när de stora butikskedjorna bojkottade vår fisk. Vi blev tvungna att mer eller mindre exportera 90% av våra fångster. Alltså från att tidigare kanske ha sålt 90% här hemma på färskmarknaden. Så det är ju en sak vi hoppas att den här miljömärkningen ska kunna ta tillbaka den delen av marknaden här hemma. Så vi slipper att exportera. Några fiskare, eller många, inte många, men några stycken fiskare är emot det här med MC för att det ska vara, vi är övervakade på, de kan kolla oss, men det gör de redan idag, så det är för den sakens skull, det tror jag inte någonting, för det bästa med MC tror jag är det att vi lättare får sålt fisken och förhoppningsvis kanske får lite bättre betalt för den. De stora kedjorna har på sig ju det att nu Coop och allt Ica, allt finns som heter, är det MMC-märkt så är de beredda på att börja köpa fisken av oss igen och